Nu ska vi se här. Europaparlamentet är ju glada att sätta sin logga på allting. Och nu har de då fixat masker. Jag har ju då så här medicinska masker som man ska ha. De sitter bra och de funkar och sådär. Den här är lite mer som en typ vuxenblöja som gör att man ser ut som toker. Alla möten jag haft är fortfarande digitala och på distans, så att jag kopplar upp mig här på iPaden och har de mötena. Det är väldigt tomt med folk. Nu är det liksom start upp för hösten här då, och sen hitta någon balans mellan att ses någon gång ibland och att liksom jobba på distans det absolut mesta. Imorgon är det ju bacondagen. Mm-hmm. Har du någon hälsning? Nej, men allt det som är ostbågar, man kan ha det på allt. Det är gott i fisk, det är gott i sallad, det är gott i soppor. Bacon kan man ha till allt. Liksom ostbågar. Trevlig helg. Trevlig helg.